Hallå Eragon, kära fans och välkommen hit till ett nytt avsnitt av Leffe testar. Ja, det är då ett litet avsnitt där jag testar grejer. Och ja, jag har varit ute och urat lite grann och kommit i fatt lite japanskt godis. Alltså ni vet ju det, om ni har följt mig så har jag ju testat japansk godis innan. Och det var ju lishi bland annat. De var i såna här påsar. Och ja, i denna, det är lite olika smaker här. Och jag tänkte att i detta avsnittet så ska jag ta och testa en av dem. Först ut är den här. Det är smak av mango. Det står här nere. Annars så fattar jag inte vad fan det är för någonting. Och ja, Kent Sven, han har varit i farten igen och öppnat alla jävla pussarna här. Även om jag säger till honom att han inte ska göra det. Men ja. Och detta här är då traditionellt Japan. En pusse med, en pusse i med grejerna. Alltså det är, tänk på miljön. Ja, det är skit och Japan fullständigt i. Så att ja, vi öppnar den här. Det gick ju bra ju. Fan också. Ingen sax. Det är ju jävla brunstig. Ett ögonblick. Så, då tar vi den här mangosoppan. Really? Det var en jävla hosta i den. Slemmigt jävelskap. Men smaken var jävligt god faktiskt. Den smakar ju som lite som den mango pepsin som jag har testat i Leffes himmelrenhet. Mm. Frisk smak, söt och ja, alltså gillar man inte sliskiga grejer, då ska man definitivt inte äta detta, för detta här var, det var som att köka en snigel eller något annat äckligt. Så att, bortsett äckliga gegemoiset så var smaken top notch. Så denna här får faktiskt med 4,5 av 5 möjliga. Alltså den skulle fått 5 om den inte skulle varit sådär geggig i flabben. Så att ja. Så det var det. Men ja, i nästa avsnitt då blir det att jag testar någon av dessa. Och ja, någon av dessa här. Någon av dessa blir det. Så att håll utkik för fan. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera och följa överallt. Så att ni inte missar. Ha det bra så länge. Hej svejs.